I del 2 så undersöker vi vaktmästarbostaden som ligger en liten bit ifrån själva huvudbyggnaden. Kan det även finnas energier här? Vi kommer även visa er vad våra webbkameror dokumenterade under natten. Är det vaktmästarbostad här? Ja, jag tror det. Visst var det så? Ja, jag var för mig då. Två stycken. Ja. Sen skulle det finnas några hål här i gräsmattan, men... Ja. Och där kommer vi då. Vi kommer ner i hål. Va? Vi hittar hål! Kom in så jag stänger. Kolla. Det elen funkar inte så här. Nej. Det finns ingen el. Nej. Har vi någon här? Men du. Okej, nu kör vi kamerans mikrofon. Japp. Så att vi är tysta bara och ställer frågor. Vi såg att du var här nyss. Bor du kvar här? Är det här en gammal vaktmästarbostad? Kan du göra ett ljud ifrån dig? Eller ta på de här lamporna som du nyss gjorde. Håll upp lamporna mot henne så ser jag. Så? Ja, annars blir det ingen... Kan du komma och ta på de här lamporna igen? Vad duktig du var. Vad snopen jag blev. Ja. Finns det någon vaktmästare kvar här? Om det är någon som är kvar här, kan du säga ditt namn? Har det bott många vaktmästare här genom åren? Brukar det sitta folk framför den här vedeldade spisen här? Förr i tiden? Finns det själar kvar i huset? Har någon dött här? Ja, jag har mått. Gör det. Vi kommer upp till dig nu. Håll den åt sidan så ser du. Så. Ja, perfekt. Och för... Hur ska vi få se här då? Är vi inte beredd? Gå försiktigt så går det bra. Har vi någon uppe här? Tycker jag har vi någon, men... Jag körde fel. Ser ut som om du typ suttit eller något.
Ska vi göra till MFC? Är det någon som ligger här på sängen? Gå in i det här rummet och känn bara i den här. Gå in där bara två själva. Yes. Hallå. Gud vad mörkt. Sänkt upp det där för folk i alla fall. Då ser jag ingenting här heller. Har vi någon inne här? Jag går ju inte in heller. Jag går ju inte in heller. Jag går ju inte in heller. Nej. Och ingenting. Kände du någonting här? Nej, jag tyckte det var lite... Jag fick just när jag passerade här så fick jag en sån här... En sån här rysning. Ja. Men det... Du vet vad man gör. Hallå! Har vi någon med oss här uppe på övervåningen? Vi fick ju precis när vi kom in. Vi går ner igen då. Vi går ner igen. Nu lär jag kolla att jag går. Ja, försiktigt. Är det någon här i trappan? Det var jag. Ja. Titta, det är med för snabbt. Gå och filma där. Gå och filma. Behöver vi inte vara rädd för oss eller? Om vi sätter oss då. Gör det. Vart är soffan? Ta på de gröna lamporna. Då vet vi att du är här, vet du. Om vi lägger på bordet där då, så kan du komma åt den. Kan du lysa upp lamporna igen? Snälla. Snälla, snälla. Jag lät det där uppe. Ja, hörde du också då? Gör ett ljud där uppe en gång till. Om det är någon där uppe, gör ett ljud en gång till. Du. Men gud. Ja, skämta inte. Vilket tydligt. Det där var på kommando alltså. Vi frågar, vi får ett typ. Filma dit då. Är det en vaktmästare som är där borta? Om det är vaktmästare på övervåningen, gör ett ljud en gång till, så går vi härifrån. Där. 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 Okej, hörde ni? Ja. Men vänta, jag måste göra spiritboxen snabbt. Ja, vi ska gå, jag vill bara se om ni kan prata igenom spiritboxen. Det går, spiritbox. Jag tänker inte gå nu eller aldrig. Det är nu det börjar hända grejer. Men han vill att vi ska gå. Ja, jag vet. Jag är till ljud om du vill att vi ska gå. Ja, jag vet.
Vänta. Det var inte meningen att göra dig upprörd, eller? Kan vi inte gå upp alltså? Nej. Men jag och Tobias ska gå upp. Jag kan sitta själv. Hallå? Har vi någon med oss? Har vi folk som bor kvar i det här huset? Hallå? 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 Hej! Jag hör uppifrån här, Tobias. Vi ska gå upp snart. Har vi någon vaktmästare med oss här i huset? Till dig en sväng. Hallå. Får vi komma upp? Jag tror nej. Varför? Om vaktmästaren är kvar här, kom fram och prata genom den här apparaten som jag håller i min hand. Har någon dött här i huset? Vi kan tala igenom den här apparaten. Eller kan du slå i någonting igen? Är vaktmästaren här just nu? Ska du gå ut köket, sa jag någon gång. Det räckte höger här. Kan ni se oss? Det smalkar i ögonen. Jag tror det smalkar i ögonen. Jag hörde också någonting. Smalkar i ögonen. Jag hörde också någonting. Smalkar i ögonen. Jag hörde också någonting. Vad sa du? Kan ni se oss? Finns det någon vaktmästare kvar i huset? Frida? Hur många själar finns i huset?
4 år. Det var något konstigt ut på slutet. Ja. Jag vill veta om det finns en vaktmästare kvar här. Vad heter vaktmästaren som är kvar här? Hallå? Va? Jag hinner inte höra, alltså. Jag skulle vilja ha det för länge sedan. Är det en vaktmästare kvar här? Jag tänkte gå upp och leta efter den som gör massa ljud där uppe. Är det någon där uppe? Ja, men vi går upp då. Var det någon av er i huset som gjorde de där dunkande ljuden där uppe? Eller? Vi går upp. Kom igen. Vi kan gå bakom. Hallå? Vi kan tala igenom den här. Om det är någon här nu, tala igenom den här. Var du hundrädd? Är vaktmästaren här uppe? Att vi ska gå härifrån. Kom fram och prata igenom här. Vaktmästaren här uppe och gömmer sig. Kan du hitta en sån här? Vad sa du? Kan du hitta? Jag har blivit sjukdom. Ja. Kan du hitta? Jag hör det. Jag bara hålla så här liksom. Mot kameran.
Rörde du precis vid dörren? Kan du röra den igen? Hallå? Kan du göra någonting? Mästaren bor. Säg ditt namn. Vad heter du? Är ni kvar i det här huset? Är ni här? Säg igen. Är ni kvar i huset? Ta på den gröna lampan. Vi såg den gröna lampan. Gå sådär. Är det okej att vi är här? Kan någon säga sitt efternamn? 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 Vad heter vaktmästaren i efternamn? Vad heter vaktmästaren i efternamn? Är det här ditt hem? Kan någon ropa hallå? Eller kan vi göra med ljudet här uppe igen? Det går till sista rummet. Vi ska snart åka hem. Sista chansen nu då. Gör du något om jag sätter mig här på din säng? Sov du här inne? Är det en kvinna där med oss?
måste gå nu. Så du får säga hej då. Kan du säga hej då? Kan du säga hej då? Jenny. Säga hej då. Jenny. Säga hej då. Jenny. Gå igen. Ja. Jag tror det. Hej då. Tack för att ni pratade. Vi måste åka nu. Nu går vi. Ja. Hej då. Välkommen tillbaka, Anna. Jag hörde gå inte. Ja, någonting sa hon ju. Ja, tack för i natt. Sov gott. Eller ni sov ju aldrig, men... Hej då. Hej då. Hoppas vi ses på gången när hörs. Kanske klara av att få tag i kameran där nere. Vad ser ut som en park av rätt till den här var. Den är 720p. Jag brukar bli sån konstigt ljud. Så den ser bra ut. Markan 2 då. Jag brukar bli sån konstigt ljud. Så den ser bra ut. Markan 2 då. Jag brukar bli sån konstigt ljud. Sådan ser jag ut. Vad kan få dem? Jag har en utbuss. Vad är det här? Jag har en utbuss. Nej, det var det. Man får stänga av den. Men han har tagit platsen här. Ja, det är det.
Vaktmästarbostaden gavs en hel del intressanta ERF i form av namn men även frågor. Det första intressanta som händer är att Tobias och tjejerna får ett EMF-utslag precis när de har kommit in i huset. De hör därefter två gånger ljud på övervåningen fast ingen är där. Tobias frågar om någon dött i huset och får namnet Kalmer. En annan röst frågar, vem är du? Det känns som att det finns energier i huset och vi skulle gärna vilja komma tillbaka och undersöka detta igen. Webbkamerorna då? Ja, det verkar som att matsalen är en plats där energier gillar att kommunicera. Här får vi flera hej även om vi inte kan höra detta på plats. De är alltså medvetna om att vi är där, men vi kan tyvärr inte höra dem. Vi får till exempel en ERF som säger död, visst, död. En eller flera energier som kanske reflekterar över sin situation. Vi får namn som Johan, Sven och Tommy. Dessa namn kan vi tyvärr inte knyta eller associera till huset och platsen. Det verkar som att Ängeltofta är fullt med olika energier där vissa vill kommunicera mer än andra. Att lyssna och tyda ERF är väldigt svårt även om vi håller på med detta i flera år. Ett ord eller mening kan låta helt annorlunda med eller utan hörlurar. Kanske klara av att få tag i kameran där nere. Vad ser ut som en par tabletter den här var. Den här är 720 pek. Det brukar bli så här konstigt. Så den ser bra ut. Man kan få den. Det brukar bli så här konstigt. Så den ser bra ut. Man kan få den. Det brukar bli så här konstigt. Så den ser bra ut. Man kan få den.